Hallå där! Låt oss presentera årets sensation. Vill du ha en platt och snygg mage utan att trötta ut dig på tråkiga träningsmaskiner på gymmet? Vill du komma i form utan att behöva göra en enda träningsövning? Nu är det äntligen möjligt. Om du vill gå ner 5 kilo, 10 kilo eller till och med upp till 20 kilo, så se hit! Allt detta är kliniskt bevisat med det nya Shot for Slim viktminskningsprogrammet. Just nu och så långt lagret räcker presenterar vi det otroliga viktminskningsprogrammet Shot for Slim till ett extra lågt pris. Men vänta, det kommer mer. Du får ytterligare en 7-dagars kur med på köpet. Helt utan kostnad. Ja, du hörde rätt. 7 Shot for Slim plus ytterligare 7 Shot for Slim helt gratis med på köpet. Det är sammanlagt 14 gånger 60 ml välbefinnande för din kropp. Dessutom skickar vi med Shot for Slims livsmedelsguide och viktminskningstips. Allt detta har ett värde av 499 kronor, men du får det på köpet. Men vänta, det kommer mer. För bästa resultat kan du optimera det här fantastiska erbjudandet genom att lägga till de revolutionerande Glug 3000-kapslarna till din beställning. Med Shot for Slim får du en slankare kropp utan tråkiga dieter, utan ansträngning, lätt och smidigt. Allt som behövs är en Shot for Slim om dagen i kombination med Glug 3000-kapslarna. Styrkan sitter i det sensationella viktminskningsprogrammet som kombinerar de unika beståndsdelarna i kronärtskockshjärta med de fantastiska Glug 3000-kapslarna som tillsammans gör det så enkelt att gå ner i vikt. Fettförbränningen accelereras och kroppen får hjälp att bryta ner sina vätskedepåer. Detta är en unik kombination som du bara kan beställa hos Twins. Du kommer att gå ner i vikt, känna dig både fräschare och piggare. Ta Shot for Slim och Glug 3000-kapslarna innan varje måltid och du kommer att gå ner i vikt utan ansträngning. Det här är det kliniskt beprövade sättet att bli av med dina extra kilon. Vi är så säkra på att du kommer att bli nöjd med dina Shot for Slim att du nu kan köpa Glug 3000-kapslarna till ett extra förmånligt pris. Beställer du dina Glug 3000-kapslar idag tillsammans med Shot for Slim betalar du endast halva priset för kapslarna. Missa inte den här unika möjligheten att gå ner i vikt på ett enkelt, snabbt och effektivt sätt.